Det är ju lite problem om man inte är medlem i Svenska kyrkan, för då kostar det en del, då får man hyra kyrkan. Ofta så väljer man ju ett borgerligt alternativ och då finns det ju andra lokaler att tillgå. Sen finns det alltid undantag. Vi har till exempel många invandrare från Chile som har bott i Sverige i många, många år men som ändå aldrig har blivit medlemmar i Svenska kyrkan men ändå hör till den kristna gemenskapen. Så att det finns alltid skäl. Det är kyrkoherden i sista hand som avgör vem som får begravas i Svenska kyrkan, alltså utan kostnad.